vitlök är ju en fantastisk smaksättare och smakhöjare. Men jag har ett otroligt snabbt knep hur man kan få den riktiga edgen på en vitlök. Vi tar persiljestjälkarna, skäver dem lite mindre bitar. Det fina med den här är att man kan använda vilken typ av ört som helst där. Vitlöksklyftor, nypa salt och så olja. Man kan egentligen använda vilken olja man vill, men det viktiga är att den är väldigt neutral i smaken, för vi vill att vitlöken och örterna är det som ska smaka i det här. Nu är det bara att mixa allting med mixerstav. Ja, då ska vi bara sila den egentligen. Här har ni råmixad ört- och vitlöksolja som passar till det mesta. Hoppas ni har användning för den här.